Det är farligt att röka. Vill du ha en egen eller? Nej tack. Jag njuter tillräckligt av vädret. Snösuger. Man får ta vara på det man har. Liv. Nora. Trevligt att träffas. Varför? Kände för det. Det är ju bara prylar ändå. Gör dig fri från materialismen typ. Tack för inspirationen. Det där har jag velat göra länge som helst. Du är sjuk i huvudet. Vad är det i dig då? Minst lika sjuk antar jag. Det är bra att du kan erkänna det i alla fall. Ska vi göra snöänglar? Vad väntar du på? Lite mer känsla, tack. Jag tror jag fick kramp. Sträck ut lederna bara så blir det bra. Du har rätt. Snö suger inte. Eller inte så mycket i alla fall. Vad var det som fick dig att ändra dig? Kom inte här med någon jävla skit och unikat snöflingor nu va? Är du sjuk i huvudet eller? Man vet aldrig. Nej. Det är bara bra, helt enkelt. Fattar du? Nej. Gör du? Nej. Varför svarar du inte i telefonen? Lång historia. Gör den kort. Det är bara livet hemma som det kan vara ibland. I feel you. Ska vi gå en promenad? Var ska vi gå? Lite hit, lite dit. Hem till mig om du vill värma lite. Jag vill ju inte att du ska bli förkyld. Du är full av goda idéer. Kom nu. Bäst för dig att du har te. Oändligt många sorter.